så, lägg dem på din hög med julklappar nu då. Ja, du missar mig. Ska lägga dem här? Alltså, det är... Nej, inte där. Det är ju sopor. Du lägger dem där borta vart du la bilarna. Nej, men det är ju otroligt, Mischa. Jag ska säga dig. Mm. Hallå? Men jag tror att jag tar. Det är någonting som är otroligt. Vet du vem det här är till? Nej. Det är till Michelle. Till mig? Det står god jul, Michelle önskar Sven-Erik. Det är det man. Vad säger man för det? Tack. Du får tacka sen. Sen, ja. Oj, vad spännande. Nej, stulsamma, jag öppnar inte lappen. Här, mycket lättare. Den har sprickit lite grann. Jag är jättebra på att öppna. Ja, men det låter jättefint, du. För jag har jättevassa naglar. Mm-hmm. Jag lägger det här så länge, för nu når jag inte. Jag hoppas att det inte är gosig, och det är det inte heller. Mm-hmm. Vad var det för fin Michelle? Ja, det är pussel. Ja, det är pussel. Det är pussel. Är det? Wow. Och sen är det svårt. Titta? Får jag kika? Michelle gjorde pussel häromdagen med 200 bitar. Ja, du var bra. Ja. Du, men vet du, det är 150 bitar. 150? Är det mer än 100? Ja. Clementoni står det. Har du sett? En sån där mussepigg som kanske lagar mat. Han ser ut som en kock. Och så grillar han korv. Ja, det vet men jag. Men vad spännande. Och där är den som jag såg. Mm. Ska vi gå, sovde. Ska du gå lägga den på din hög då? Ja, här. Mm. Nu ska hon få ta ett paket? Jag tar ett paket så kan mormor läsa. Vilket du vill. Nej, jag tar den, jag tror. En får inte du ta, Michelle. Den är till Anton. Men det ska ta lång för dig. Ta en. Ta första julklapp. Bästa. Jag tycker att den här är bästa. Den är det bästa. Där det står. Okej då. Står den här nu igen då? Nej, men Michelle. God jul, Michelle. Igen? Är det någon annan Michelle här kanske, eller? Nej, det kanske är jag. Är du? Var det du? Mm. Det önskar din mormor och Stig står här. Ja. Men. Vet du vem som heter min Michelle? Nej. Min groda med två hjärtan. Jaha. Mm. Jag hjälper dig att dra. Nej, jag kan.